Vad jag tänkte visa lite är i de här klientprojekten som gjordes i ett DV022. Jag tänkte vi bara ska titta på några honorable mentions i den Kul. här. Nu, så här, total disclaimer först och främst. Det är inte som så att det här är några som vi bara markerade när vi körde på examinationen, att det fanns lite roliga applikationer eller det fanns någonting Ja, speciellt att men att visa. Så, man kan se lite vad andra har gjort ja, också. Så. precis. Och det är inte som så bara att vi har att man automatiskt har fått något VG om man dyker upp Nej, eller någonting. Det har ingenting med det att göra. Det är bara att vi har noterat vissa roliga grejer. Det här är också kanske inte, vi kommer inte visa någon kod nu, utan vi tittar bara på gränssnitten egentligen. Så att det finns flera komponenter i det här, att man kan jobba ganska mycket med koden, men mindre med gränssnitt och tvärtom och sådär. Så att, men bara för att hitta några olika roliga sådana här att titta på, så ni får se. Och jag tänker mig också att jag säger inte vem som har gjort de här, utan då får man ge sig till känna i chatten i så fall om man vill. Jag vill ha creds. Ja, precis. Så jag tänkte vi fäller väl in oss sådär till och med. Jag tycker jag får knappa, jag är inte van. Här har vi någonting som, där jag tycker helt enkelt att gränssnittet är väldigt putsat. Mycket detaljer. Lite roliga grejer också. Nu ser ni att jag har testat den här redan idag. Men en chatt där man faktiskt har, det är många som brukar ha kanaler. Men då bara byter man kanal i någon ruta eller någonting. Men det här är ju väldigt, väldigt smidigt sätt att jobba. Här kan man till och med kryptera om man vill. Och sätta nyckel, och då måste man ju sätta samma nyckel på andra klienter sen då. Men så kan man byta mellan sina kanaler väldigt enkelt. Det här blir ju som enkel chatt, Slack-klient egentligen. Alltså det är väldigt, väldigt likt i stilen. Men också mycket små detaljer. När man flyttar fönstret så får man en liten skugganimation som bara gör att det ser ut som att man, oj, ser ut som att man lyfter det här fönstret. Och, ja, väldigt, väldigt putsat gränssnitt rakt överlag. Och det gör ju att användarupplevelsen blir väldigt trevlig på den här typen av applikation. En liten miniräknare. Som om du plussar på så ser man historiken i den också. Så där. Plus något lika med Där, ja. så. Väldigt avancerade tal jag kör. Ja. Ja. Så, lite Ja, skojsigt. men det är sådär som du säger också när man möts av en sån och det är snyggt och prydligt så blir man ju lite gladare liksom även för det UI:t liksom. Tittar vi på nästa. Här har vi, nu ska vi se vad jag skulle visa här. Jo, här har vi en form av webpaint som jag tyckte var lite snajsig. Där vi kan skapa oss en ny bild. Det här är någon form av paint-version då. Kan sätta lite färger här och sen så kan vi måla. Kan ändra storleken på den här borsten om man vill, eller brushen, penseln. Om den ska vara lite semitransparent kan vi nog sätta det, trodde jag. Nej, kunde inte alls det. Brush hardness. Vi kan lägga på nya lager här med. Vi skapar ett nytt lager 2 ovanpå det här. Och så kan vi väl ha en liten annan färg där. Kan vi måla över sådär. Sen så kan vi tända och släcka lager. Schysst. Ja, jag Det är ju tycker jag. som Lite skojsigt. paint shop. Jopp. Paint shop. Nej, vad heter det? Photoshop heter det. Ja, Jag tänkte exakt. på det andra. Vad heter det? Och det finns säkert mer grejer. Vi kan duplicera lager. Oj, vi kan importera en bild. Lite olika. Oj. Shapes här. Vi kan göra. Den var lite svår den där. Menyn dock. Nej. Det är inte riktigt. Jag ska ta mig dit. Jo, så snabbt. Göra en cirkel. Alltså, skoj. Och här Det måste pratar vi ha ju varit rätt Canvas, mycket jobb eller med. kanske SVG i det här fallet. Nej, Canvas skulle jag tro att det är. Canvas med olika lager då. Vad har vi mer? Jag tror vi fortsätter på temat ritprogram då. På den här, nu ringer. Här har vi också ett paintprogram i den här. Det här har dock en liten twist som jag tyckte var lite spännande. Jag kan rita. Det är inget jätte, det är inte så avancerat det här ritprogrammet. Jag kan rita så här. Men om man sen är lite klurig så kan man ta upp chatten, förstår du. Man tar upp chatten och sen trycker man på den här lilla skicka-symbolen. Och då skickar man bilden i Ja, chatten. kul. Och då kan jag öppna ett annat fönster. Nu skulle vi ju haft det här på flera datorer såklart. Men om jag skickar den där igen så kan den då dyka upp
hos den andra klienten som en liten tumnagel, så här, när du skickar 2 gånger. Klickar jag på den där då så kan man öppna. Ja, för kommer den upp i programmet. Ja, vad ja, kul. Så det var faktiskt lite kul. Man kallar ju att man serialiserar den här bilden över chattkanalen. Ja, precis. Ja, smart. Skoj tanke. Ja, här har vi, går vi över till lite musik. Nu får vi se om det här hörs ut. Det här är en sequencer där man kan ställa in vad man vill ha för hastighet, hur lång sekvens man ska göra. Sen har man lite olika trummor. Ska vi se om det hörs. Ja, det gör du inte förrän jag kan väl göra någon sån här god. Nu måste jag köra igång den. Ja, precis. Men jag får först krissa i här vad jag ska ha för sekvens. Så där någonting. Ser det ut att vara i takt? Ja, det är det. Ja. Nu kan vi se här om det hörs. Det hörs jättemycket på distans, eller ut i alla fall. Vi hör inte det här tyvärr. Så kan man göra lite sådana här goa. Sätta sådana här. Hör du? Mm. Det är nog lite för mycket. Dunka. Nej, jag har farbror vill ha elgitarr. Det som jag också tyckte var lite skoj med den här. Det är att man kan, vi kan stänga den där. Man kan öppna flera. Så kan vi sätta en sekvens på en av de här. Nu blev det ju helt otäckt. Nej, det kanske funkar. Och så gör vi någonting så. Du som är en gammal DJ. Ja, fast det här var... Så, och så kan jag köra igång. Och då kör de här igång synkroniserat också. Så den spelar båda. Nu, jag får stanna. Den kör igång synkroniserat och spelar båda. Och så går det givetvis att öka på de här om man vill ha större och sådär. Jag tycker det var en riktigt kul idé. Och det går också att byta, man kan byta olika ljud på de här lagren, vad man vill ha. Och det går givetvis att sätta hastighet och sådana saker. Så det använder sig av väldigt, bara spela upp ljudfiler egentligen, synkroniserat. Så det är lite skoj. Ja, absolut. Den kan man nog sitta och leka med ett tag. Vi drar på den här. Oj. Och vad är detta? Då ska vi se. Ja, just det. Det var ett lite kul spel. Ska vi testa dina kunskaper? Nej, inte nu igen. Du vet hur det går. John. Ja, precis. Ska du spela för mig? Nej, fy fanken. Nej. Vad har vi Kansas? Nej, det kan, jag kan inte. Du kan inte. Geografi kan jag ingenting om. Kansas, då skulle jag ju säga att vi är... Du som är där och reser, stup 1. Fasen, nu får jag inte göra bort mig. Kansas tror jag det. Nej! Varför fasen i Kansas? Är den där nere? Eller vänta, jag ser det helt fel. Det är nog här borta. Där har vi där i Kansas. Ja, så. North Dakota. Det borde ju vara på norra sidan uppåt någonstans, va? Jag tror vi är ända uppe här faktiskt. Mm. Ohio. Åh du, vad fasen. Nej, där dog mina kunskaper, känner jag. Här någonstans i alla fall, i den här... någonstans i det här lilla landområdet. I det här området någonstans. Ah, ja, men det är lite skojspel när man har jobbat med vektorgrafik och sådär för att få till det här. Absolut, snyggt. Mm. Du, vad ska vi göra med? 6. Den här tog jag med för det här är nog det mest udda konceptet vi någonsin har haft i bland det här. Men det här är då kokollen. Helt enkelt. Välkomna till kokollen. Här kan vi se helt enkelt hur kopopulationen har förändrats över tid i Sverige och i de olika länen. Så vi kan trycka här så kan vi titta på hur det ser ut. 1981 var det väldigt mycket kor här i Skåne. Mm. Det ser starkt ut i södra delen. Det är fortfarande mycket kor men inte riktigt lika mycket kor. Nej. Så vi kan väl undersöka, vi tar väl Kalmar då såklart. Kan vi se här att vi låg på topp här 81, eller till och med vi toppade 83 någonstans där på upp mot 46 000 kor i Kalmar. Sen har det sjunkit, nu är vi nere på 35 000 så vi har tappat 10 000 kor. Mm. Kändes som det var mycket kor, 83. Ja. Jag vet inte om det är ett mål som finns i kommunen att man, eller länet att man vill öka kopopulationen. Det är mycket tal om att öka populationen. Här i Kalmar i alla fall. Så. Ja, det har inte gått ner så. Kotätheten just nu 7. Ja. Då kan vi se upp i Norrland har man väl mer renar antar jag. I Lappland och där har vi också en kotäthet på 7. Nej, vänta nu. Jag har missat någonting här. Noll. Ah, det där är bara... Ja, det är skalan där. Ja, nu förstår jag.
Jag tyckte det var lite, lite skoj. Vad är det då? Har man jobbat med någon extern data man har kört det in? Det borde ju vara ett API som man hämtade härifrån. Om det nu hämtas live tror jag inte, utan det kanske var som så att man får tag i den här datan och så har man bäddat in den. Jag tittade inte, det var Jakob som tittade på den här, så att jag har inte kollat på liksom, under huven hur det ser ut så noga. Så, skojsigt. Ja, men, mycket kul. Ja, men alltså det måste man ju säga. Man blir ju imponerad av många grejer, måste jag säga. Kul att man har... Ja, men det är lite experiment, också bara hitta på saker. Ja, alltså det är inte så lätt. Det är många som har haft problem med det. Och nu kommer det ju att bli som så att när vi går framåt här till kommande kurser så handlar det ju lite om faktiskt att börja få uppgifter som är mindre och mindre väldefinierade, där man har själv lite större kontroll. Vi har ett projekt så småningom där man ska jobba fram själv. Precis, jag sa det till vissa som hade velat fortsätta med det här och jobba vidare och sådär. Att man kommer ju i, ja, ni som går UDM2 och tittar på det här, ni har ju redan haft den kursen där ni har jobbat liksom i ett självständigt eget projekt där man får välja att jobba. Ja, jobba fram en egen produkt eller vad vi ska säga. Och det finns ju säkert möjligheter att fördjupa sig i kanske någon applikation man hade velat ta ut och liksom göra ordentligt eller vad man nu vill göra. Sådär ja. Det var väl bara det lilla korta insticket jag tänkte vi skulle göra. Ja.